Den här videogenomgången ska handla om nukleotider, men vi börjar faktiskt direkt med att titta på den här animeringen en kort stund. Som du säkert ser föreställer den en DNA-molekyl, en av de biologiskt aktiva makromolekylerna som du ska få lära dig om i kursen i Kemi 2. Men för att förstå hur DNA och RNA funkar måste du först lära dig hur de är uppbyggda. Och de är ju då uppbyggda av nukleotider, som den här videogenomgången som sagt ska handla om. Så då skriver du direkt i dina anteckningar så här att nukleotider är uppbyggda av en kvävebas som är kopplad till en ribos med 1–3 fosfatgrupper. Men det här kräver förstås lite mer förklaring. Vad är en kvävebas, och vad är ribos? Och vad menar jag med det här med ”en till tre fosfatgrupper”? Ta ett lugnt bara, så ska jag förklara. Vi börjar med kvävebaserna. Då är det så här att det finns två varianter av kvävebaser, puriner och pyrimidiner. Purinerna, som vi ritar upp här, består av en femring och en sexring, så här. Du ser här också att de innehåller gott om kväveatomer båda två, och det är det som gör dem svagt basiska. Behöver du lära dig strukturformerna för adenin och guanin till? Nej, jag tycker faktiskt inte det, men du måste kunna känna igen dem och kunna använda dem för att skriva i andra strukturformer, så det är lika bra att du i alla fall skriver in dem i dina anteckningar. I de här strukturformlerna har jag särskilt skrivit ut bindningen mellan kväve och väte här. Det är för att det är här som kvävebasen kopplas ihop med ribos när det så småningom ska bli en nukleotid, men jag återkommer till det. Pyramidinerna, de består som du ser här av bara en sexring, och med ett karbonylsyre här. Ja, och så några andra kemiska grupper också förstås. I DNA-molekyler hittar vi både tymin och cytosin, men i RNA-molekyler är alla tyminrester utbytta mot uracil här istället. Även här har jag särskilt ritat ut bindningen där kvävebasen binder till ribosen. Och ja, rita av dem här med, så att du har dem i dina anteckningar! Om vi nu vänder tillbaka för att titta på hur nukleotid är uppbyggd, så ska jag visa med lite animeringar, så rita inte av det här riktigt än. Här har vi då en sockermolekyl som kallas för ribos. Här lägger jag till en kvävebas, som i det här fallet råkar vara adenin. Det som händer när vi kondenserar de här två molekylerna, det är som jag sa innan att den här kväveatomen kopplas ihop med den här kolatomen. Och då avgår det vatten på det här sättet. Den typ av molekyl som har bildats nu, den kallas för en nukleosid. Och lägg märke till det här, att den har alltså noll fosfatgrupper på sig. Det är alltså inte en nukleotid för vi har kopplat på en fosfatgrupp också, så det ritar upp här. Fosforatomen här kopplas ihop med kolatomen här, och även då avgår en vattenmolekyl på det här viset. Nu har det bildats en fosfoesterbindning här, och den här molekylen, som nu alltså är en slags nukleotid, kallas för adenosinmonofosfat. Om vi istället kopplar på tre fosfatgrupper får vi adenosintrifosfat, vilket förkortas till ATP. Lägg alltså märke till att i nukleotiden har vi en kvävebas här, ribos här och så tre fosfatgrupper här. Och nu är den här bilden klar att ritas av!